Ja, Kent, det var väl på Riksmuseet vi träffades första gången, va? 1968, när jag hade utställning i februari. Men då var du bara 15 år, Lasse. Ja. Det är fantastiskt. Ja, det är några år sedan. Du, men jobbade du på Riksmuseet då, eller var du hade du redan åkt till Afrika, eller hur var det egentligen? Jo, jag hade varit på Riksmuseet i många år. Ja. Men och jag hade varit i Tyskland på tjänstledighet och studerat och så vidare. Så kom tillbaka och blev konservator. Mm. Men sen så fick jag ett jobb i Botswana. Mm. Men 68, jag kom ju tillbaka på svenska somrar ibland. 68 var jag tillbaka. Du minns ju mig, va? Men du var ju några år äldre. Och som 15-åring så tyckte man väl att du var riktigt vuxen och sådär. Jag minns ju dig, och du var där med Alf Jonnels, tror jag, va? Och tittade och sådär, och det var ju många som hade åsikter och sådär. Men sen tog det ju väldigt många år innan vi träffades igen. Och det var ju 1982 i USA. I USA, ja, just det. Och då kände vi ju direkt en slags samhörighet eller kinship sådär med varandra. Absolut. Man drabbas ju ganska tidigt av ett motivområde, alltså just det där. Och jag var ju fixerad i fåglar redan som 5-åring eller 4-åring, så jag var intresserad. Och jag vet inte vad det är, hur det kom sig att just du blev intresserad av natur. Vi har ju pratat lite grann om det här, och jag tror att är man ung och lite osäker på sig själv, så är naturen väldigt tacksam att ta sig an som ung. Alltså man kan på något vis gå förbi andra stökiga barn eller andra, och man liksom känner sig lite osäker. Jag tror att vi har någonting gemensamt. Absolut, Lasse. Jag känner mig väldigt osäker som i skolan och så vidare. Och just det, precis, det är liksom ett replacement av det sociala, liksom. Man är ute i naturen. Jag kände mig hemma där och kände igen fåglar och ut på holmarna i Bohuslän på våren. Ja. Alla fåglarna häckar och fågelungar springer omkring, och det är liksom, det kände man sig hemma. I skolan kände man aldrig hemma. Ja. Socialt kände man aldrig hemma. Ja, men det finns nog där. Det är nog inte ovanligt, va? Nu kan man ju säga att nästan alla små killar tycker ju om natur och samlar på kopparormar och ödlor och björktrastungar och allt sånt där. Så det hör jag på med. Absolut. Ja. Ja, men du, Lasse, jag måste säga, jag vet inte om jag har sagt det till dig, men Alf Jonnels var ju min professor på vertebratavdelningen. Och Alf tog mig upp för att titta på dina tavlor, och han sa det att jag tror inte att det här är en 15-åring som har målat det här. Det går inte, det är omöjligt. Vad tror du? Så och sen fick vi träffa det, och det stämde, men det var ju lite större eller längre än den normala 15-åringen. Jo, jag var lite för vuxen. Ja, visst. Men sen, som sagt, i USA, och då hade du redan ett rykte i Amerika. Då var du redan, började redan bli känd för ditt arbete och allting. Och Roger Torrey Peterson kände ju till dig och pratade så stort om dig. Så jag blev väldigt stolt, Lasse, och att det var en kompis. Roger Torrey Peterson var ju han som startade hela så att säga fälthandboks-eran väldigt tidigt. Och jag träffade honom faktiskt i Sverige innan dess. Men jag gav ju ut mina fälthandböcker om fåglar då på 70-talet. Så att jag sökte ju in till Konstakademin. Men kom inte in då, 1972 var det väl. Och sen satte jag igång med mina fågelböcker och höll på med dem på hela 70-talet. Och först när de var klara så hade jag möjlighet att resa utanför Europa, va? För jag var ju väldigt fixerad vid det där. Och vi träffades då på den här utställningen på Lee Yawkey Woodson Art Museum i Wisconsin, som har någonting som heter Birds in Art. Och där, så att det var först där som vi verkligen träffades ordentligt. Men du, din pappa var ju konstnär också, eller hur? Han var målare. Han var både musiker och målare. Men han var plein air målare. Han älskade att måla ut i naturen. Så han tog ju alltid mig med sig när jag var liten. Han menade att jag skulle bli målare, så han ställde ju upp staffli och med pastell, vet du. Så målade efter naturen.
Men jag ofta tittar hellre över duken på korparna och på fåglarna och grejer och så vidare. Men min pappa var ju inte konstnär på något sätt, men hans absolut bästa vän var ju skulptör. Och jag har ju några skulpturer kvar av honom, och de levde ju i Paris under en period och försökte marknadsföra honom som skulptör. Så att jag har ju faktiskt växt upp med väldigt mycket skulpturer i mitt hem också. Och, sen kom ju jag som, ja, vad är det nu då? När jag var 5 år så kom jag till Gotland på somrarna. Och det tror jag präglade väldigt mycket mitt intresse för just stranden och strandens fåglar och vattnet och så vidare. Kanske inte liksom det djuphaven, va? Men du kommer ju från Grundsund. Ja. Och du har ju liksom en stark relation till havet från din släkts sida, eller hur? Mm. Nej, det är ju att gå tillbaka i nästan så vikingatiden, havstraditionen, vet du. Mm. Min morfars far blev borta i Nordsjön och morfar var ju skepparen, hade trålare och så vidare. Så att jag växte upp vid havet, och pappa var ju faktiskt sjöman också, vet du. Han gick till sjö som en ung pojk, och fast han blev sen musiker. Och att jag var ju väldigt sugen på att resa långt ut. Jag hade i och för sig varit i Peru och jag hade ju varit i Afrika också och så vidare. Men du hade ju då, för du åkte ner till Afrika, ett år åkte du ner till Botswana? 67. Ja. Och det där vet jag ju att jag, så att säga, nu säger jag imponerades, men den här pojkdrömmen att komma till Afrika som ung, va, och vara ute bland vilda djuren, det jag tycker, alltså det är så otroligt häftigt, va, att få den möjligheten. Det är ju, ja, det var ju en dröm hos mig, vet du. Och jag ska säga det faktiskt, jag tror det kommer från Hemingway, vet du. Jag läste Hemingway på engelska, eller på svenska då, va, översatt. Det var en National Geographic eller vad det var, någon. Och jag drömde som tusen om Afrika, vet du. Och sen fick man ju komma dit. Och det var tack genom kontakter som hade fått i Tyskland. För jag studerade i Tyskland. Och det var någon som kände någon som kände någon. Så jag skrev brev dit och sen blev jag intervjuad. Fick sticka över till London med sin begränsade engelska, vet du. Blev intervjuad då. Jag snackade flytande tyska, men engelska var ju skolengelskan. Ändå på något sätt lyckades man övertala de stackarna, vet du. Det är ju så att egentligen vill man inte sönder analysera hur långt vetenskapen kan ta den här intuitionen, för att det är ju just där man inte vet om det är verklighet eller saga som på något vis konsten får ett starkt utrymme. Nej, just det. Och det, men ja. Men hur som helst, det är fantastiskt kul på något vis att vi nu äntligen får möjlighet att ställa ut här på Millesgården, att vi kan, för att i och med att du var viktig för mig när jag kom till USA och kontakter och sådär, och Milles var ju din stora hero när du var ung, eller hur? Alltså det var ju den person när du spelade i ungdomsorkestern med fiol i Göteborg, så såg du Poseidon när du kom ut därifrån. Ja, Milles var absolut vad han hjälpte, du vet. Och så är det ju med monumental skulptur också, va? De är ju del av ens verklighet, ens tillvaro, vet du. Och det är som sagt, på Götaplatsen i Göteborg, där står ju fontänen, vet du, Poseidon. Och den såg man ju hela tiden. Och det är ju havsdjur och alla möjliga i det, vet du. Och som ung då, vet du, man tror man kan havet och har växt upp i havet. Men det är ju grejer som man aldrig har sett. Finns de? De är mystiska. Men man, som sagt, hade spelat fiol där på konserthuset. Och sedan, det är ju konstmuseet där också. Och pappa tog ju oss dit på helgerna, vet du, på konstmuseet. Så att det här var en väldigt närvaro utav Milles från början som barn. Och sen då under konstfacktiden, och sedan när man fattade sedan att man kunde inte leva på föreställande skulptur och allt sånt där. Så brukar jag komma hit till Millesgården, alltså, och gå här och titta. Och känna Milles själ, Milles närvaro. Man kan ju sätta sig in på hans ateljé. Och där var ju fortfarande gips på golvet och lera i sprickorna, torkad lera. Och hans gipsfigur kunde sitta där. Jag satt där och drömde och tänkte, du vet, som naiv som man är.
om Milles kunde göra det, varför kan inte jag göra det? Och så där, du vet, som naiv. Mm. Och dessutom så var ju i biblioteket stod lite löst. Där kunde jag hitta böcker, National Sculpture Society i New York, en katalog med utställning i Amerika och så vidare. Och instinktivt, alltså inte avsiktligt, för jag kom ju sen till Afrika och allting, men på något sätt så har jag följt i Milles fotspår utav ren chans. Nu är jag med i National Sculpture Society, jag är med i nämnden där och ställer ut och precis som Milles har vunnit priser där och så vidare och gjort monumentalverk i Amerika som Milles var ju väldigt omtyckt och känd i Amerika också, vet du. Så, och nu, Lasse, 50 år senare, efter jag satt här sist, så ska jag ha utställning här. Det är ju som att sluta en cirkel i mitt liv. Mm. Det är så emotionellt alltså. Mm. Det är fantastiskt. Mm. För nästan tårar i ögonen. Tack vare dig, Lasse. Nej. Det är tack vare dig själv, glömmer jag säga. Ja, nej, men det ska bli fantastiskt roligt. Och få ihop den här utställningen på ett spännande sätt.